Tjena allihopa, välkomna till en helt ny video. Idag kommer vi att vlogga lite. Jag vet att vi kommer att vlogga på både min stödsmatt och Lukas. För Elis är inte här idag. Så jag tycker vi hoppar in och kör! Jag tycker att vi börjar med en edit, så enjoy! Yo, Eli! Inget som mättar om det är cash. Du har inget att berätta. Att det kom in i din trupp, den är bänkad. Skrattar åt hot längst bak i en mesha. Folk de är syra. Ni är hemma, jag är ute i kylan. Räknar bara cash, alla andra bara yrar. Fråga min bro, jag fick staden att lysa. Ge dem en chans. Man är du hal, jag är pappa. Du ska göra allting som jag sa. Vilka bilar i Dubai när jag vill utan tag. Folk de mindrar vad jag var. Men det är ingen fara, låt det vara. Så förnyar jag tillbaks. Jag är tia, min bror du frågar tia. Man är du skam som en orm utan filter. Jag är för trött, massa hundar och fitter. Jag är på pent, massa pengar och fnitter. Jag är samma gamla vanliga. Våker runt i bilar automatiska. De är tragiska, pumpa. Och dyker upp med min broder. Blåser ut farligt här. Jag är samma gamla vanliga. Våker runt i bilar automatiska. Tjena. Nu är vi tillbaka, jag kanske inte kunde spela in något. För vi spelade in senast i måndags. Och nu är det torsdag. För i onsdags och sista så var det lite ett. Har det varit ett riktigt skitväder. Så, men nu är Elis här, så har vi. Jag tycker vi hoppar in i den andra delen av videon. Ja, vad ska du köra för trick? Kanske en jag kommer, vad heter det, kanske köra några back-to-backs eller något. Ja, det var vi har inte hoppat något. Eller jag har inte hoppat något där och så. Nu tänker vi göra en grej, så det kan bli lite, en liten twist vad det kan bli, så ni, det kanske ni inte räknar med att det kommer hända, så. Förresten, glöm inte att skriva i kommentarsfältet vad jag tror det kan vara i. Okej, då kör vi! Så vadå, gissade ni rätt på att det skulle vara, vad heter det, vatten. Alltså vi skulle egentligen ta i karamellfärg, men vi hade inget. Men nu tänkte vi faktiskt dra till Ica. Kan vi köpa typ tuggummi eller bara någonting. Ja. Men vi syns på Ica. Då var vi på väg till Ica. Och vad heter det, Elis är bakom mig. Som ni ser. Kameran och... Vad heter det? Först tänkte vi göra en grej innan vi drar till Ica. Nej, jag ska bara. Vi kommer inte göra någon grej eller jo. Vi cyklar dit, men vi kanske kommer köpa tuggummi. Jag kanske har det innan jag kommer ihåg. Men vi kommer köpa tuggummi och... Ja, så häng med. Nu är vi på väg hem. Elis behövde dra och... Ja, vi har varit och köpt tuggummi i alla fall. Vi kommer, vad heter det, jag kanske kommer fortsätta med den här videon imorgon, kanske lite mer idag. Men, ja. På väg hem såg jag den här snubben och två andra, och nu ska han hoppa på topp. Men det kommer gå jättebra. Ja. Det är lite litet, men nu har vi fortfarande ett hopp. Ska Milo hoppa? Milo, kör bra nu! Milo, ta fart! Ta fart! Akta Elias! Akta nu! Akta! Nu kommer han! Ja! Nu ska Wilmer också köra här. Vi klipper in det i slow-mo. Okej, vi filmar. Det var vackert. Jag ska hoppa och det kommer bli slow motion.
Inget som mättar om det är cash då. Bara så för ny och tillbaks, jag är 10. Min bror fråga 10, man är du skam som en norm utan filter. Jag är för trött, massa hundar och fitter. Jag är på pent, massa pengar och finiter. Jag är samma gamla vanliga. Våker runt i bilar automatiska. De är tragiska, pumpa och dyker upp med min broder. Blåser ut farligt här, jag är samma gamla vanliga. Hoppet igen, kan det gå bra? Kan det gå bra? Ja, han landar typ. Han landar på det man skulle landa på. Så vill ni köra igen. Han kommer att ha fart och det.